Tjena, dags för ny video. Tänkte passa på lite nu när vi är på en andra gallring. Tror inte jag filmade det förut. Så här ser det ut lite grann. Det är SCA:s egna skog. Är väl gallrad någon gång för, ja, det är väl inte allt för länge sedan, men kanske 10 år sedan. Och det är ganska stort område, det är väl ungefär 25 hektar, men ja, det är lite blandat. Det är inte allt av det som är en andra gallring, utan det är lite blandat för att sy ihop några områden. Så det är lite första gallring, lite andra gallring. Just den här fläcken är ju väldigt fin, det är ju, ja, det ser ju. Här är det ett slinger, så att nu är det dags att göra nästa stickväg. Och så är det ju minusgrader ute, så vägen börjar bli hård, tjäla i den, så att då kan vi passa på att stå på vägen och lägga av dem. Det är ju en fördel när det är så här, det är ganska blött i skogen, så att vägen fryser ju fortare, så då är det en himla fördel att kunna stå där. Vi har även en sån här sladd som vi har byggt, som vi brukar dra efter skotarna, och kan fina till lite grann. Dra bort det värsta bösen, pinnarna och lite jord och grejer. Det blir som fint efter. Ni kanske såg videon med raketforskaren kallas han ju. Han var ute på besök förra fredagen, typ en vecka sedan. Han släppte den videon häromdagen. Så det var ju så. Ja, det var roligt. Trevligt besök. Så duktigt att ställa frågor, så att det blir lite andra vinklar där. Kanske grejer jag inte tänker på som han frågar. Så att, ja, det var roligt. Jag har väl även sagt i någon tidigare video att det ska komma en, kanske jag såg här i början på videon att jag stod vid kojan. Jag har lovat att det ska komma en video därifrån, men det har dragit ut lite på tiden. Det är några grejer som saknas, så jag tänkte försöka få han helt färdig innan vi släpper någon video på den. Har vi riktigt tur så blir det ju inom 2 veckor, men ja, det är gränsfall. Men jag tänkte den videon släpper jag så fort den blir klar, så att det kan ju bli vilken dag som helst på veckan. Annars är det ju varannan söndag vi brukar försöka släppa. Det blir som lagom. När det är andra gallring så här, då är det egentligen det viktigaste är att försöka hitta åter där de la vägen i första gallringen då, så att man inte behöver göra nya vägar. Utan försöka liksom förstå deras vägsystem och lägga vägarna på samma ställe då. Slipper man plocka bort så himla mycket skog då. Nu verkar det ha varit en ganska liten maskin här, så att det är, man får ta bort något träd här och där för att bredda vägen. Och så har ju såklart skogen vuxit på sig, så att då växer det gärna ihop. Så att, ja, ni ser här hur det kan se ut. Det är ju ganska fin första gallring. Man ser knappt vart de har kört. De har ju faktiskt kört med slingor här också, så att det är väldigt bra. Då är ju redan vägarna lagom långt ifrån varandra. Annars kan det vara lite jobbigt om de har gallrat utan slingor. Alltså stickväg i första gallringen. 20 meter mellan vägarna, och så kommer jag nu och ska göra slingor med, ja, att det blir 30 meter mellan stickvägarna då. Det blir som konstigt, men så i sådana fall kan det ju nästan vara bättre att bara fortsätta köra stickväg. Eller om man har riktigt tur så kan man lyckas köra varannan stickväg då, så att du får 40 meter mellan varje. Och så kör du ett litet slinger där i mitten. Det brukar kunna gå ibland, till exempel som här när det är så öppet och glest, då hade det kunnat gå. Men det behövs ju inte nu. Det är egentligen liksom bara fara och glesa bort lite så här som står lite nära, eller om man ser att något träd har blivit lite stamskadat på första gallringen och inte mått så bra, så kan man ju passa på att ta bort det då, eller som den här riktigt fulig. Det är bara egentligen man får ju som att städa lite grann, det blir så.
favoritkörning kanske, men det är ju så, ja, det är lite trevligt ändå. Det är även många som har skrivit och vill ha massa videos på skotar, så att det kommer väl lite framöver. Både någon drönarvideo kanske, och så ska vi försöka få en inifrån hytten där. Och liknande det här kanske. Och sen tänkte jag att vi även ska filma. Vi har lite service på gång här framöver. Vi ska packas om någon tub och spännas lite band och grejer. Tänkte försöka filma det. Det blir lite annat än bara körning också. Jag vet inte vad elstammen är. Det är så svårt eftersom det är så varierat. Det har ju både varit den här fina andra gallringen, och så har vi huggit lite första gallring mitt i alltihop på samma objekt. Så att medelstammen är ganska spridd, men just i det här beståndet så är den nog på 0,25 cirka, så att det är en jäkla, det är väldigt grovt från gallring här uppe. Det blir fort virken. Det blir bara bort vägträd nu och då, det är inte alls farligt. Sen om ni har något tips på några olika videos ni vill se, så får ni gärna skriva på Instagram eller i kommentarerna eller någonting. Ni brukar vara ganska duktiga på att ge tips. Ibland är det svårt att veta vad ni vill se. Det är så olika. Det är ganska mycket dubbeltoppar i det här beståndet. Jag vet inte riktigt. Så här är det en trippeltopp. Kan ju inte ta bort alla, då blir det bättre att det står en sån än inget träd. Får man välja så tar man gärna en sån dålig timmerkvalitet. Det här är inte riktigt det med favoritkörning, är ju att det blir ju, eftersom att du inte hugger upp vägen och det är så pass glest redan, så tar man inte så mycket träd, så att det går som ganska segt. Det går ganska segt att liksom gallra. Det tar ju fort hektar mark, men det får ju lite träd i timmen liksom, så att det, ja, då är det nästan roligare tycker jag med de första gallringen. Man får tänka lite mer och köra lite hårdare. Det här är himla fin körning om du kör på kvällen eller natten när det är mörkt. Du ser ju hela vägen till nästa väg, så det finns ju fördelar. Så vi är över i kojan ibland, som nu är det. Jag bor i Örnsköldsvik och vi är i Norrfors. Det är typ, vad kan det vara? Det är strax över timmen, så att ibland då kan man passa på att sova över då, för att slippa köra så mycket bil. Så igår gjorde jag det till exempel. Då högg jag första gallringen på dagen i dagsljus, och sen när det vart mörkt då kunde man fara över och hugga lite i den här skogen. Så det är som trevligt, då kan man variera. Det är så brant där också, det är himla. Det går ju en älv här nere, så att man får tänka till lite. Nu är vi som på en platå här, så här är ju extremt platt, men då blir det som en tvärkant och så är det platt igen. Jag ska se om jag kan filma kartan sen kanske, då får ni se vad jag menar. Det är lite svårt ibland, man kan ju inte dra virket uppåt, men
tvärknix med fullt last. Det går ju så det kan alltid vara lite struligt när avlägget ligger högst upp och så ska virket dras upp. Får man försöka hitta en väg runt kanske så man får köra lite mindre brant. Nu är det ju bra före, det är som lagom hårt i backen, det är inte mjukt liksom som på våren att du bara sjunker, och det är inte heller vinter så att det är stenhårt så att du glider runt överallt, utan det är ju liksom optimalt före, men kan ändå vara svårt. Nu har vi fortfarande på de bärande banden bak på skotan, sommarbanden. Och de är ju lite sämre när det är brant, de är ju bredare plattor för det är mindre marktryck. Och när det är brant och man ska klättra då vill jag ha litet marktryck. Så det är inte optimalt för sådana förhållanden. Men samtidigt nu är det ju fortfarande som en jobbig period. Det kan ju regna efter mycket och vara plusgrader och blött. Så det är ändå bra att ha kvar dem på bäran. Ja, här kanske man ser det framme, då ser man lite vad jag menar med att det är lite tvärbrant. Mycket åsar, niper. Det är alltid så svårt att få med på kameran. Men till exempel här hade du aldrig kunnat köra, du hade aldrig liksom kunnat komma med en väg där nere för att köra upp hit med det virket, utan då hade du varit tvungen att hitta en väg runt. Jag vet inte vad det kan luta, men kanske uppskattningsvis 25 grader, och så hur lång kan backen vara? 6-7 meter kanske. Så den är ingen lång, men det är ju nog så brant att köra uppåt. Men som jag sa tidigare, ni får gärna skriva lite förslag på vad ni vill ha för video, så ska jag försöka ordna det. Så får vi hoppas att KI-videon kommer ut så snart som möjligt.